Utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja. Övergår till socialförsäkringsutskottets betänkande nummer 24, vissa identitetsfrågor inom utlänningsrätten. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Fotografi och fingeravtryck vid inre utlänningskontroll. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Linda Lindberg med flera Sverigedemokraterna, dels till reservation 2 av Kristina Höj Larsen, Vänsterpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Jessica Wetterling, Vänsterpartiet, begär omröstning. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas det motförslag i huvudvoteringen, reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren antagit reservation 1, men Hanna Gunnarsson och Vänsterpartiet begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Linda Lindberg med flera som motförslag i huvudvoteringen om betänkande 24.1. Röstar nej för reservation 2 av Kristina Höj Larsen som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 10 ja-röster, 4 nej-röster och 41 ledamöter avstår. Kammaren således antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Linda Lindberg med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svar ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 41 ja-röster, 10 nej-röster och 4 ledamöter avstår. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 4. Åldersgräns för fingeravtryck. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 4. Maria Malmö Stenegard med flera Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna bifalls utskottet, bifalls reservation 4. Finner att kammaren bifallit utskottet, men Fredrik Malm och Liberalerna begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 4 av Maria Malmö Stenegard med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 4. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 38 ja-röster, 17 nej-röster. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 5. Utökade befogenheter med mera. Här är yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 5 av Maria Malmö Stenagard med flera Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5. Jag finner kammaren bifallit utskottet. Men Hans Eklind, Kristdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Röstar nej för bifall till reservation 5 av Maria Malmö Stenegard med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 5. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 31 ja-röster, 24 nej-röster. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Under övriga punkter endast yrkas bifall till utskottets förslag till beslut.